mot sols och bromsa. Ja, just det. Med sols uppfart. Ja. Och du ska även titta på lyckan och då har vi grönt. Och det betyder att man kan köra. Så nu kan du ta i här lite grann. Sådär. Ganska perfekt det. Precis som man ser, kan du slita. Så kan du sätta fart igen. Sådär. Och sen är det bromsen åt andra hållet. Och det är mer helt i hållet. Inte så mycket på en gång, utan lite lagom sådär. Så vi kan ta den också.